bra. Vi är i skogen. Ja, är ni nere så ta ett till alltså. Ja. Ja, tja. Så kör jag nu. 3, 2, 1. Ja, nu är det ju julledighet och skönt och härligt. Och vi hänger på Copper Hill Spa Resort. Best place on the earth. Vi har haft ett par dagar med massa skön skidåkning. Powder i morse, gånger 15 cm. Så det kommer ni ju förbi bjuda på massa klipp därifrån. Gött! Take my